Och massa kul. Kom då. Iväg. Jo, Freja, jag är på. Ja, det är... Och alltid är full och fipplar fram kameran och in i den lika färdiga. Jag väntar. Molly, Molly, Molly. Kom, Merano. Merano. Alice. Alice. Molly. Molly. Merano. Ja, det är bra Merano. Vad duktig du är. Bra. Molly. Merano. Ja, ah, det. Molly, Merano här. Jag missar den. Sy, där är jag. Nej, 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 nej. Där var den. Så jag, bra. Det flög den långt bort. Ja. Kom igen nu. Bra Kisha. Bra. Kom igen. Ni får springa lös. Det är ingen som vill det plötsligt. Ja, kom igen Molly. Får du inte med någon i leken? Bra Merano. Bra. Fisen bara håller sig på udden här. Bra Merano. Jajamän. Vad duktig du är. Oj. Bra. Kom igen. Bra Merano! Nu får han springa av sig lite. Merano! Kom, kom! Vad duktig du är, vänta! Vad duktig du är! Bra!